Jag har bjudit in till den här filmvisningen och debatten tillsammans med Staffan Danielsson som är centerpartist som sitter i socialutskottet. Och jag tycker det är ett väldigt spännande projekt. Jessica Nettelblad har följt Mona Lisa under 8 år och det här är ju både ett forskningsprojekt kan man säga, den här filmen, men även kultur. Jessica Nettelblad och jag har arbetat som dokumentärfilmare i över 15 år och jag har gjort mycket film som handlar om utsatta människor, missbruk, psykisk ohälsa och även utsatta barn. Idag är vi här för att titta på filmen Mona Lisa Story, en film som handlar om kamp, kärlek och heroin. Jag träffade Mona Lisa för 10 år sedan. Jag har satt upp en lapp på sprutbytet i Malmö där jag skrev: söker efter en kvinna med svår missbruksproblematik som själv vill dela med sig av sin historia. Det där med själv var viktigt för mig. Och så hörde Mona Lisa av sig. Och så sa hon: jag vill berätta min historia, men ska du berätta den så måste du våga visa verkligheten. För hur ska vi annars kunna förändra om vi inte vågar visa verkligheten? Ta varje dag! Nej. Kronan med grinnen, sluta. Vi kan inte ha ett sjukdom tillsammans igen, för då kommer vi dö bägge två. Så det är väldigt, väldigt fin film ska jag säga. Fantastisk film. Ja, det är så rörd. Det är mycket, alltså jag tänker, dels så tänker jag att den visar väldigt tydligt hur otroligt stark drogen är. Att det, alltså den tar över precis allting. Lämnar liksom inget kvar. Det tror jag är bra att visa det. För att det finns ju faktiskt en väldigt moraliserande syn på missbruk i vårt land, tyvärr. Och jag tycker att en sån här film är väldigt viktig. Jag hoppas att många, många människor, beslutsfattare naturligtvis, men inte bara, utan också vill se den här filmen för att man förstår vad det handlar om. Man känner igen jättemycket. Sen så jobbar jag i Stockholms brukarförening och alltså jag kan säga, vi träffar ju Mona Lisa varje dag, alltså inte henne men personer i samma situation. Jag tänker att det är ju rätt bedrövligt att det ser ut som det gör här, för att man ser ju att när hon börjar få problem, då börjar man sparka undan fotfästet för henne. Hon blir vräkt, hon blir alltså utkastad. Istället borde ju göra precis tvärtom, att när det börjar spåra för henne, då borde man ju verkligen se till att människor får kvar sina lägenheter och att man sätter in det, inte att man drar den lilla hjälp man har ifrån dem. För så är det man gör i Sverige idag. Det har inte varit någon varning, inget brev, ingenting. Ja, men då ska man få varning, annars kan de inte vräka ut det. De kan inte komma och säga att det har med någon inbetalning att göra, sen har det inte med någon inbetalning att göra. Så bad jag stås och ringa till hyresvärden och höra, och vi var tvungna att vara ute innan tisdag. Isabella Högman heter jag. Idag är jag ledamot i kulturutskottet, men förra perioden satt jag i socialutskottet och på en del av de här frågorna. Så. Men alltså, jag först vill jag säga att jag tycker att filmen är jättebra. Jag är väldigt tagen av att ha sett den här filmen. Men så får jag en del funderingar. Det så känner jag så att vi pratar här i riksdagen, vi diskuterar sprutbyten, substitutionsersättningar och så, men vad är det egentligen vi ska göra? Och liksom, vad är det som behöver till? Alltså någonting som vi tycker skulle förändra landskapet radikalt, det var ifall det inte var ett brott att ha ett beroende, ifall man inte kunde jaga som polis bara för att man hade droger i kroppen, ifall man inte såg som kriminell. Det tror jag skulle förändra insatserna som riktades till oss. Det skulle också förändra våra kamraters benägenhet att söka hjälp. Det tycker vi är en jätteviktig fråga. Alltså det handlar inte om att legalisera droger, utan det handlar om att avkriminalisera själva bruket. Vad säger du om det? Jag tänkte på en helt annan sak. De står utanför och vill komma in på mottagningen då. Och hon, det är inte konstigt, missbruksstöden ökar när hon blir drabbad. Det är precis då hon ska komma in när man känner sig motiverad. Det är det enda till att hon går ut och så då. Så är det nog många fall. Ja, det känns tungt att jag inte fick komma in idag. Jag hoppades på att jag skulle komma in idag. Brist på plats.
Ja, så är det. Så man känner igen sig, det är bara drogen som använder. Vi har blivit amfetamin som har drogen. Men det är många scener i filmen som man känner igen. Just det här med att stå med en massa säckar i lägenhet och där rörigt. Och även beslutet, när hon tar det beslutet, att hon känner att livet rinner ut när hon inte slutar. Ungefär det beslutet så kände jag när jag slutade att antingen lägger man ner död eller så tar tag i livet. Och vi har kanske hållit på lite längre, vi har hållit på ungefär 45 år och missbrukat och att drogfria nu i cirka 3-4 år. Jag var ju hemlös så att säga och Bengt var först på kåken och sen på ett behandlingshem. Men jag valde en helt annan väg. Jag minns väl, jag gick till RFHL i Malmö och bad om hjälp. Och de tog hand om mig där. Jag säger så här, jag har haft på socialtjänsten sedan jag var 2 år gammal. Jag har blivit slussad från det ena barnhemmet och från det ena fosterhemmet till det andra hela tiden. Jag var rubbningsbenägen, jag var elak och jag skolkade hela första klass och jag var trasigt klädd. Och jag var helt omöjlig stora papporna till och med. Så det är inte så konstigt, jag var drogad när jag var 13 år gammal. Vad skulle jag göra? Ingen såg mig, ingen hjälpte mig, ingen märkte att jag behövde hjälp. Vad gör ett sånt barn? Ja, då blir man ju. Då drar man sig till de som man känner sig trygg med. Och det var ju andra i utanförskap ju. En sak som jag reagerar på, det är ju att det känns väldigt mycket som att det är en fråga om liv eller död. Alltså att man på något sätt spelar rysk roulette varje dag i missbruket. Och debatten handlar ju väldigt mycket om narkotika som sådan. Alltså det har du gjort traditionellt i Sverige, så det har inte handlat så mycket om livräddning. Men egentligen är det ju det du framförallt kommer att handla om. Alltså såklart förebygga att folk hamnar i missbruk, självklart. Men när man väl har gjort det så går det ju insatser och handlar om att reda liv. Så det är någonting som jag reagerar väldigt mycket på den här filmen och hoppas att väldigt många ser den. Hoppas den visar på TV så det får en spridning. Alltså att, och det handlar ju både om att alltså, se det som att man behöver sjukvård och självklart också sociala insatser. Och det finns ju projekt som Bostad först som har varit väldigt framgångsrika hittills. Så det tänker jag också när jag ser filmen att det borde ju utvidgas i stor skala, för att hade de haft Bostad först hade de kanske inte behövt bli vräkta. Det är svårt att få hjälp alltså. Och det ställs krav på människor som är hemlösa, som kanske har sålt sin mobiltelefon igår för att få ihop till en morgonfix. Men de ska passa telefontiden liksom, och de ska mejla för att få kontakt. Och, ja, massor med sådana här hinder som för en vanlig människa inte är hinder. Men om man lever i en trappuppgång alltså, då är det inte lätt. Alltså. Man måste ta emot människor när de kommer. Vi pratar om när man redan har utvecklat ett ganska starkt beroende, men innan dess måste det göras någonting, och det är vi väldigt svaga på. Det har jag märkt när vi debatterar internationellt också. Vi betonar alltid förebyggande insatser, alltså primära sådana, allmänt riktade sådana. Och det är väldigt viktigt, men ni får inte glömma att uppmärksamma de som finns i riskzonen, som har ett riskbeteende eller skolkar eller alla det där är kända faktorer. Men där gör vi inget systematiskt, och det tror jag är ett väldigt stort misstag. Jag var väldigt splittrad tonåring. Jag visste inte var jag hörde hemma riktigt, och jag visste inte vem jag var. Varför bryr inte mina biologiska föräldrar sig med? Varför knarkar de? Varför är det så spännande? Varför är det så som bestämmer över mig egentligen? En reflektion som jag hade också, det är ju att man ser barnen i det här, både för att barnen är viktiga, men även för att annars ökar också risken att du blir som en ond cirkel. Att mamma tar droger och då tar barnen droger och sen tar deras barn i sin tur droger. Så det handlar också om att bryta den onda cirkeln. Och det var ju också det som hade hänt Fredrik och Mona Lisa, att deras föräldrar missbrukade och de hamnade själv i det här. Så det tycker jag också, man måste se barnens situation mer. Och hjälpa föräldrarna även för barnens skull. Så när våra medlemmar kontaktar oss, de som har barn, alltså, de vågar inte söka hjälp för att de är livrädda att då blir deras barn omhändertagna. Vad man saknar, det är någon slags gemensamma, alltså mamma-barninsatser. Men de är ont om därför att de är kostsamma. Så det skulle vi vilja se mer av. Alltså där man hjälper mamma och barn tillsammans. Eller pappa och barn. Mycket ligger just i mötet med socialtjänsten. Det blir så fel där många gånger.
de tar barnen och sen så lämnar de, alltså så placerar de och sen så bara lämnas mamma vind för våg och är det klart jag bör missbruka, jag mår ju skitdåligt istället för att ha någon form av planering där mamma och barn liksom blev en familj till slut. För att även om jag mår dåligt, men det är klart att barnen också mår dåligt, de mår skitdåligt ju. Men kan jag inte få hjälp med mitt missbruk och se en framtid med mina barn, då ber jag hellre lämna bort mina barn så de får bra. Vad ska jag göra? Snart måste man börja just med socialtjänsten, men det är svårt. Det är svårt att ta sig in i maktens korridorer där. Det är svårt att ha ett samarbete. Det är svårt att ha en diskussion och dialog med socialtjänsten. Hur ska vi kunna mötas på ett bra sätt så att det blir bra till slut? De som är ute på gatan kan ju bekräfta liksom att de upplever som att man precis så är. Den filmen borde ju egentligen vara som en utbildningsfilm. Kanske då på socialhögskolan så att blivande socionomer får se den på ett tidigt stadium. Kanske för att den speglar verkligheten så otroligt bra. Och det speglas väldigt tydligt i attityden till missbruk. Det finns någon slags föraktfull inställning. Det handlar väldigt mycket om att man har svag karaktär. Hon säger det själv, hon visar, tänker att jag inte klarar av det här. Ungefär som man såg på alkoholberoende tidigare. Jag tycker att det är så viktigt att lyssna på om Mona-Lisa deras röster, för de har ju en livserfarenhet. De har gått hela den här vägen. Och det är ju först då när man kan hitta möte i det samarbete som vi kan förändra och hitta rätta hjälper liksom. Tycker jag. Så tack för att ni delar med också det här med mamma och barn. Det är ju någonting som är så svårt och känsligt och också Mona-Lisas största sorg och smärta. Att vi inte fördömer och stigmatiserar utan att vi faktiskt lyssnar och ser hur kan vi göra någonting bättre. En liten sak man kan göra, för ni är säkert har makt att göra det, är att införa 020-nummer till socialen. Förstår en missbrukare på gatan och han har ingen telefon som du pratade om innan. Han har inte möjlighet att komma in och prata, utan hade man då haft gratisnummer så hade kanske tillgängligheten ökat betydligt. För det hade i sin tur kanske räddat fler liv. Mm. Jag har ett helt annat önskemål, för jag skulle önska att ni slutade att ha Lison som faktiskt mot vad sjukvården sa. Som till exempel regler kring smittskydd, sprutbyte och så vidare. Det borde ju vara sakkunniga infektionsläkare och smittskyddsläkare som beslutar om det. Regler kring substitutionsbehandling, det borde höra hemma hos beroendevården istället. Det är politiska beslut, alltså det är helt galet. Jag tror att vi måste tänka väldigt noga på vilka ord vi använder när vi pratar om de här problemen och när vi pratar om de här människorna. Och vi är ett av få länder som inte politiskt erkänner narkotikaberoende som sjukdom. Jag har två barn som ska ta över en dag. Jag kan inte lämna över hela ansvaret på dem. De ska inte behöva röja upp min skit alltså. Jag måste hitta tillbaka till min egen styrka. Det är att vända ett helt liv. Det är väldigt starkt berörd av filmen kan jag säga. Alltså det var inte bara en del av filmen utan hela filmen. I princip hade man tårar i ögonen. Och samtidigt var det ju ett positivt budskap i filmen. Alltså man började negativt positivt. Alltså det finns hopp ändå. Det tyckte jag var väldigt fint.